vin så brukar vi dricka lite sådär. Och jag vet inte om ni är familjära med den här drycken Bäverhojt. Har ni druckit den någon gång? Vill ni ha ett väldigt fint recept? Jag hittade där under spinnrocken ute i Slöjhalsen. Det är från 1853. Alla öppningar sådär, det blir tät liksom. Och så lägger man den framför spisen där det är riktigt varmt. Så får han ligga och jäsa där i tre veckor. Så han sväller och liksom blir som en bäverboll. Rutsar, och precis innan han är sprickfärdig så tar man fram en hink och kniv. Och så sticker man hål på den där bollen så gör det bara ut där i hinken. Och så häller man på ungefär lika mycket hojt. Och så får det stå där av i tre veckor. Sen så silar man det igenom en lovika vante. Bäverhojt! We are the champions.